56. Nu är det tre. Här låter lite. Den har alltid låtit sen. Men den är lite. Hur har du? Sex. Sex. Nio nu då. Vi har ju rätt alltid kört full, så det går ju bra på sånt. Vad har du nu? 12. 12. Det är max. Och växa palett också. Ja, vänta.